Tjenare, tjenare och kobbarare, välkommen till en till vlogg här på min kanal. Nu är det så här att det känns som att jag självmant har dödat den här kanalen. Jag tröttnade helt på Minecraft, jag tycker inte Minecraft är kul överhuvudtaget. Och jag vill inte göra YouTube om inte jag tycker det är kul. Så, jag gjorde valet att sluta helt med Minecraft. Och hela min kanal är typ uppbyggd på Minecraft, känns det som, på senaste tiden. Innan Minecraft så växte jag, men inte lika fort. Och jag spelade lite vad jag kände för. Men sen började med Minecraft, började min kanal växa. Och jag visste själv att jag satte mig i en fälla. Jag satte mig i en position som jag visste att kanske inte skulle löna sig. Det skulle löna sig, men jag skulle inte bli lycklig av det. Jag spelade in Minecraft, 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 Minecraft. Jag tröttnade. Jag började med WoW. Och kanalen... Förlorade prenumeranter, visningarna, senaste videon fick inte ens 200 visningar. Så jag tror faktiskt att jag självmant har lyckats döda att komma kanalen. Det är otroligt tråkigt, jag höll på med det i 6 år. Jag kommer inte sluta med kanalen, men den känns rätt död. Så jag har gjort valet att jag ska byta riktning. Jag ska fortfarande göra lite gaming, men inte prioriterat. Jag ska byta riktning till att börja göra bilvideos och vloggar. Lite mer av vad jag gör i min vardag och vem jag egentligen är. Jag är säkert många där ute som inte riktigt vet vem kompan är egentligen. Så jag har gjort en till kanal nu med några vänner. Det är inte bara jag som äger kanalen, utan det är flera stycken. Men det är jag som liksom är the creator. Det är jag som är modden bakom det. Det är jag som filmar, det är jag som styr allting. Men vi är flera som liksom arbetar med det. Jag startar den nu. Den heter Sladdakuten. Jag är så sjukt nöjd över det namnet. Jag och min kompis satt och diskuterade hur länge som helst. Kom inte fram till någonting. Och sen så en kväll, jag bara, men vad fan, Sladdakuten då? Han bara, wow, det låter skitgrymt. Så Sladdakuten finns nere i beskrivningen. Kanalen kommer ta start i månadsskiftet om vi inte lyckas nå 100 prenumeranter innan dess. Så när vi når 100 prenumeranter kommer kanalen starta, om det inte är så att jag inte får det innan månadsskiftet, för då kommer kanalen starta per automatik. Då kommer första videon komma ut, eller så kommer den ut när jag får 100 prenumeranter. Anledningen till varför jag vill vänta till månadsskiftet är för att jag har beställt en ny kamera. Eller jag ska beställa en ny kamera i natt. För en gångs skull. Jag har suttit med den här Canon 60D hur länge som helst. Kvaliteten börjar bli kast. Den håller inte måttet för 5 öre. Nu hittade jag värsta erbjudandet. Jag kan köpa en Panasonic G80. För en sjukt liten summa pengar. Så jag kommer köpa den direkt. Och det kommer bli fetare kvalitet och allting. Men det är mest för att jag vill lägga fokus på den här kanalen. Som faktiskt kommer ha en vloggkanal. Så då vill jag faktiskt ha en riktigt, riktigt, riktigt bra kamera. Jag kommer be mig till driftevenemang. Och vi kommer filma fräna bilar. Alltså senaste videon, den som kommer ut. Det är ingen slö 740 kan jag säga. Det är en 745. Men den är inte slö. Den är faktiskt från ett professionellt driftingteam, kan jag hinta om. Så det är så det är. Så in och prenumerera nu. Om du är bilintresserad. Eller intresserad av mig. För det är mig det kommer bestå av andra. Men det kommer inte vara något spel på den. Så ser jag någon som ens tjatar om någonting som är relaterat till kompan på den kanalen. Så kommer du nästan per automatik bli blockerad eller ignorerad. För jag vill inte att den kanalen ska ha någon koppling till den här kanalen. Just so you know. Det här var lite halvdeep. Och lite announcement. In och prenumerera på Sladdakuten så kommer du få se feta bilar och feta material och you name it. Men det här var allt för denna gång. Får se när vi möts igen på Kompan-kanalen. Kanske imorgon, kanske någon dag. Men vi får se helt enkelt. Tack och hej. Nu ska jag dricka upp min kopp kaffe här.